Men vi kommer fram där och jag ser att det finns ett tiotal personer som rör sig runt på platsen. Och vi är beredda då, eftersom att vi vet ju inte om det är någon gärningsperson kvar på platsen. Vi ser väl ganska snabbt att det finns en person som ligger ner på marken, ungefär 20 meter framför entrén till Hugo. Min kollega går fram och ger kompressioner, men jag konstaterar väl ganska snabbt att han är ju skjuten i bröstet, vad jag minns, och blodflödet är väldigt stort och det blir ju mer av att de här kompressionerna som ger på platsen. Och även ambulanspersonal kommer, så ser jag mig omkring och ser då att det finns ytterligare en person som ligger närmare vägen, det vill säga Slottsgatan. Så jag går fram till den här personen, konstaterar att den här personen är skjuten i huvudet.